Vi sänder ju hela dagen live, så vi har både tittare ute i landet och i världen och här inne. Och det vi aldrig har gjort egentligen, det är visat lite behind the scenes, Anders. Ja, det är ju inte så här superspeciellt där bakom, men vi kan väl ändå gå bak den här kameran och kolla vad de har. Små konstiga maskiner, någon liten gömmare. Jag tror inte vi kom in där. Nej, vi tar det hållet, tror jag det är bättre. Så följ med bak där nu, ska vi se. Det är vissa kockarna får ta med sig vilken utrustning de vill. Så vissa tar med sig 42 kubik, så det kan vi. Och här går vi nu förbi då Marcus Odile, Leif Mannerström, trevligt. Man skakar hand. Tjena Leif. Tjena killen. Leif Mannerström kommer sitta i jury senare, och då ska vi prata lite med honom om. Både Marcus och Leif dömer ju hårt nu på TV och så att. Strängt och hårt, men rättvist. Vi kommer tillbaka till mer av Leif Mannerström senare. Ja, vi ger oss bak här då. Här är det då en hel avdelning med massa med utrustning och penaler. Så ja. Hoppar du in i köket? Om du hoppar in, så här ser du ett standardskåp. Detta är en bas man får med då, i alla köken. Och så det ser ni då, det står sådana skåp här. Men så kryper man in här lite, så ser man här då till exempel, här är då en ismaskin som någon har tagit med. De får då alltså ett visst antal watt att hålla sig till också. Tar de med för mycket maskiner, så kommer de alltså inte att strömmen kommer inte hålla då. Här har vi då en liten juicecentrifug också medtagen. Mixarna ingår i systemet. Det här är då råvarukorgen. Kan vi kolla i den kanske? Kan du berätta lite där, Rickard, vad du ser från den sidan, så att jag skuggar för mycket? Här är en massa goda grejer. Det är bladpersilja och alla örterna och sallad och rubbet i råvarukorgen. Men, ja, det är massa. Det är nötter och prylar. Och. Men Anders, ja? Är inte det här världens bästa utsikt med tanke på att det är behind the scenes? Ja, för att vara backstage tycker jag det är fantastiskt. Liksom. Magisk bakgrund måste jag säga. Så. Men vi kan inte hänga upp oss på det nu, Rickard, på den fina vyn. Vi går vidare här. Här är då någon som har tagit med sig en freezer blaster. Blast chiller, eller en chill blaster, hur man nu vill säga det. En vackmaskin för att vacka alla sakerna. Ta en titt in i köket också. Ja. Kan man se från baksidan här, ser man då ett tydligt mise en place, ordning och reda. Varenda liten pryl står som det ska vara. Och nu får ni fina sådana bilder där. Om vi kommer tillbaka här nu, så står Rickard här med Lena som håller ordning på alla de här kockarna som stökar till det backstage. Här kommer kameran tillbaka. Nu vill jag ha lite ljud i min mikrofon. För jag tänkte prata med Lena Eriksson. Ja. Med dig har vi alltid sett här bakom kulisserna. Berätta nu för alla vad är det du är ansvarig för? Utrustningen, och den ansvarar Svenska Kockars Förening för. De lånar ut till alla tävlingar inom Sverige. Och det är för att alla ska ha samma förutsättningar, samma utrustning då, om de behöver något extra till den här råvarukorgen. För det kan man ju inte planera någonting hemma, så man vet ju inte vad man ska ha för utrustning. Så ni har massor med grejer med här bak? Ja, här finns det massor med saker här bakom. Vad är det som är mest viktigt för dig här bak? Du har lite koll på tiderna så också, va? Lite grann. Jag startar upp dem idag, men sen går ju klockan ändå. Men på morgonen så startar jag upp dem. Ja. Sen går du in och puffar lite grann på dem och säger, nu har du så här mycket tid kvar. Ja, på slutet, ja. Ja. Mm. Annat, vad händer annars här bak? Det kan ju hända. De ska ju använda en del utrustning. De frågar om saker och de vill ha hjälp snabbt. Så du får bara fixa det helt enkelt? Ja, jag får vara en sån här liten tusen konstnärer och trolla fram det de behöver ha. Jag tycker faktiskt att vi ger Lena Eriksson en varm applåd för det jobbet hon gör här bakom scenen. En applåd. Rickard. Tack så mycket, Lena. Tack. Vi får springa vidare. Det var inte så mycket speciella maskiner de har tagit med i år ändå. En klassisk skärmaskin. Här har vi en kvarn. Här ligger lite crème fraîche eller vad det är. Och en korvstopparmaskin. Vi kommer ut här, Rickard, sen, så vi har kollat här så att det. Ja, nej, det var standardutrustning. Och det är helt fascinerande med den utrustningen, ska de få till så mycket härlig mat på så kort tid.